Så landar de på den här banan. Piaporn, Hermanni, Augusti ja mängima. Kõiki lapsi valvama. Det var en väldigt liten ambulans. Var är lilla polisbilen då? Här. Där. Nu kan de köra... Titta, här kan man fälla ner. Så här. Så kan de köra upp där. Och då kan den landa. Sen kan det vara... Kommer den bilen. Och här är din helikopter. Här står. Oj, det är större. Här kommer måldandan. Här kommer måldandan. Efter andra ögat så ser du på den här att den liksom... Den är framför. Ja, den är framför och den är framför och den är bakom lite. Och så... Och den... Men är det såna här stereoskopiska eller? Va? Är det såna här stereoglasögon? Och här är 4 bilder som du ska måla själv. Och här är såna här pennor. Som... Men du får måla. Man kan... Ska jag filma dig? Hej! Här sitter August. Ja. Har du kissat? Bra. Vill du leka med Herman och Anina och Christian? Goda ela goda ela goda ela god. Ja, den är goda ela. Henke, ska du med? Ela Alex, kom. Ja, kolmas korta ela goda ela goda ela. Ja, dema öjtse go. Öjtse go. Klasik go. Göra go. Göra god. Ja, klasik go. Skål. Försiktigt. Skål. Nej, det är bara mormor och far. Herman, Och så på svenska. skåla med dig. Och skåla med dig. Och så på svenska. Skål. Jag må leva. Jag må leva. Jag må leva till 100 år. Ja, visst ska de leva. Ja, visst ska de leva. Ja, visst ska de leva ut till 100 år. I år. Ett fyrfaldigt leve för mamma och pappa och mormor och farmor och farfar och farmor. De lever. Och morfar. Och morfar. Hurra! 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 Okej. Ja, jag vet att det var mitt fel. Men hämta. Vi ska lägga in i soffan eller? Får jag mer eller? Nej, det spillde på August byx. Jaha. Oj, men vi torkar bort det. Toppen. En film. Nej. Det är en superflott En skjort. Inne. Och här är en teckning från Christian. Vad fint. Så det är dubblet. Ja. tjusigt. Här är från till farmor från Henrik Alexander Emelie och hej Jo. till farmor. Tackar. Måste ha en kniv. Carl kör 3.
Ja. Ja, en till. Titta, en till. Oj, strumpor också. Det är 2 parter. En för den andra foten. Från dig och från dig. Det här är också från er. Men vilken... Nu ska vi se vad det här är. Åh! Ser du, här kommer vår nya bil. Nej men oj! Pappa, du tjafsar om den där bilen nästan. Ja, ställ den där inte den där. Ja. Vad ska isen på dem? Ska du ha lite grejer? Ja. Odiskad. Odiskad. En odiskad. Jag vet att det, alltså om det rinner och fastnar på den här. Det gör ingenting, det är mer än. Det gör inget. Du ställer in och så. Man har lite stenar och så snyggt. snäckskal och Det är snyggt. något annat. Sitt då. Ja, det är det. Det är för mig slå. Du kan äta Mera mjöl! det. Värmer upp det imorgon. Jag har lite... Nej då, lyft lite. Så ja. Det var riktigt. Ja, just. Jag kunde följa med i 6 kilo. Need puid ei näriks. Ma arvan, nad ei näri koos praegu. Või õigemini nad õõruvad sarvesid. Vaata, kas nad lähevad Hasseli poole ka või? Ei lähe üle aia. Nad tulevad läbi kuuse äkki. Söövad kõike, mis on roheline. Taimed har hittat sig. Tuleb akna peale kopitada. Natuke valvel on. Nüüd paned minema. Ega Brita hirmutas või?
mamma prova den här näsan då. Ja, det är inte tokigt. Jag vet aldrig när han biter. Och den som kan trycka på flest ben. Men gör det ont när den biter? Ja, nu ska vi se. Jag kan trycka på 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så här. Ja, filmar du? Du kunde bara trycka på 1. Du då? Alice mormor. Alltså det nästan jag kommer göra. Morisleken. Gör man den då? Ja, jag blir ute. Vi ska ta så många. Alltså, vi bestämmer att en godis exploderar. 6. Det är smart. Jag är startare. 6 godisar har hon käkat. Det är så nu då. 7. Någon som har korv med ketchup? Ja. Vill du ha någon senap också? Ketchup. Och röda ragetten står här. Då får ni var sin boll. Ni får en sån. Ni får en sån. Och ni får en sån. Och Jag har spelat Bonnie. tyst här då. Tyst här då. Anina, lyssna på mig. Ni ska rulla bollen, eller kasta bollen så att flaskorna trillar omkull. Och ni får en ställa. Kan du lägga bort det där och hjälpa mig med Sverigelaget? Och att gröna laget får kasta först, rulla. Försöka få omkull så många du kan. 3. Väntar vi på... En överrest på helga, en överrest på Väntar vi på Jaha, jag ska studera hur man gör det. när man går i kylskåpet. Ja, men det är inte det som är problem. Jag vill också ha lite. Ha... Alla står upp. Herman ska också stå upp. Herman, stå upp. Ja, Janine sitter. Men det ser att Födelsedagsbarnet sitter alltid. Christian, flytta på den. Christian, ställ Kom, dig. ställ inte precis framför dem. Nu ska vi ska ta först en bild på lilla prinsessan. Christian! Ställ ner glaset. Ställ ner glaset. Titta hit en gång till. Och så skratta. Cheese. Ja. Titta hit då. Titta hit då. Vad bra. Nu sjunger vi. Ja. Jag må leva. Jag må leva. Jag må leva i 100 år. Ja, visst ska hon leva. Ja, visst ska hon leva. Ja, visst ska hon leva ut i 100 år. Och ett fyrfaldigt leve för Anine. Hon lever. Hipp, hipp. Hurra, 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 hurra. Och nu tar vi på estniska. Taela God, taela god, taela god.
Ja teine kortta elagu, ta elagu, ta elagu. Ja kolmas kortta elagu, ta elagu, ta elagu. Ja 1000 kortta elagu, ta elagu, ta elagu. Ja tema õitsegu, se õitsegu, se õitsegu. Ja kolmekordne elagu, Anine, elagu, elagu, elagu. Oikein. En vanlig låda. Har du fått en låda? Ja. Men du vill ha en låda till alla dina barbykläder, eller Du hur? kan lägga i dina små saker i lådan. Det är väl bra? Det är väl jättebra? Fast inte bara en låda. Jo, jag tror bara en låda. Ja, jag tror det. Jag tror att det är något i. Nej, nej. I får man på julafton. Var är Herman? Är han under bordet? Jag tror att det finns någonting. Tror du det? Vad tror du det är då? Ja! Oj! Men wow! Ta bort pappret. De där är dyrbara. De där får du inte springa omkring i vår trädgård. Okej? Nej, nej, kolla hit! De får du inte ha på Anine! dig. Kolla! Du måste gå i dem och se. Oj, vilka skor. Prova på idag. Anine, de har... De var lite stora. Nej, De är inte så. De är inte så stora. de ska inte vara mindre alltså. Nej. Det är stora. Prova på. Det kanske inte stämmer med en europeisk. Nej, precis. Gå nu Anine, får vi se. De blinkar. Anine! De blixtrar, det är discoskor, har du sett det? De blixtar bak. Men jag tror att det är säkert, alltså, hon kan ju ha dem. Det är säkert en eller två olika till. Hon kan ha dem, för där är det Men fy! Men för det är Gå ordentligt. Gå nu, så vi får se där den lyser. För i samma butik jag köpte de skorna jag hade på mig idag så såg jag den. Nej, det här är Anine. Direkt importerade från Amazon. Jag har inte filmlänsor. Nej, Det är något annat som du det är pärlor. Nej. Mamma, därför jag provar. Nej, ni är killar. Ni kan inte ha små... Nej, Christian, sluta nu. Nej. Kolla vad är det här då? Titta. Grattis att ni ska mormor och morfar. Jag målar på. Jag får 3 målarböcker idag. Vilken tur, och den där var ju inte. Men vet du vad? Kolla, Det Det är en servett. Ja. Nej, glitterpennor. Jag har fått 2 glitterpennor Du idag. kan lägga alla i den här asken. Lite olika guld och silver och... Vad härligt. Vad roligt. Ska jag säga tack? Har du en till öppna? Det är helt paket till. Ja, det var hela natten. 6% av det. Vi ställde upp sen klockan 3:30 och gjorde presenter. Så många presenter. Har du gjort så många presenter? Det var för att Alin skulle leka med mig. Ge mig present. Du måste Går att bjuda. Så gör hon inte i alla fall det. Olika storlekar. Nej, det är Pandoras box. Vad är det för något? En låda? En fin låda? Nej, en till låda. Öppna hela handen. Vänta, en till låda. Jag tror du öppna den lådan, Anne. Blir du inte trött? Olika lådor. Nu är det
försiktigt Anina. Kolla vilka fina lådor. Vilka jättefina lådor. Anina, där är med. Hallå, det här blir ju 1000. Men titta, är det minsta då? Vad är det minsta då? En brosch. En blå. Brosch som man har på... Brosch. Alltså inte den där. Nu har jag mitt gamla glas som jag hade här. Vem ska det här istället? Men lägg den på sidan så... Ja, Ja, vilket glas? Får jag göra? Sa att vi ska ha, vuxna ska ha små tallrikar? Nej, vuxna ska ha blåa glas. Köket sitter med så. Nej, men det är klart det är roligt. Det är på filmen. Nu! Helga! Anina, sätt dig på din plats. Nej, vi kör armryckning. Ja, må hon leva. Ja, må hon leva ut i 100 år. Ja, visst ska hon leva. Ja, visst ska hon leva. Ja, visst ska hon leva ut i 100 år. ytterligare ett fyrfaldigt lever Anina, hon lever. Hurra! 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 Du blåser ut alla så. Ja, du kan önska någonting. Du får inte säga det. Ja, det är jag. Om jag på något sätt tror att jag kan hinna, men jag ska gå ändå. Ja, jag såg dig så här i bakgrunden. Ja, ställer du? Ja. Jag tänkte eftersom du gick med en blomma, men jag hade inte sett henne. Alltså, ja. Men hej, det är så snabbt. Det är från dig också. Jo då, du gav mig en ros. Tack så mycket. Okej. Henke, så gärna med. Christian. Ja må han leva, ja må han leva, ja må han leva ut i 100 år. Ja visst ska han leva, ja visst ska han leva, ja visst ska han leva ut i 100 år. Ett fyrfaldigt lever för Henke som fyller 11 år. Han lever. Hurra, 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 hurra! Och då tar vi Da på... är la goda, är la goda, är la goda, är la god. Ja, den är korta, är la goda, är la goda, är la god. Ja, kormas korta, är la goda, är la goda, är la god. Ja, tohans korta, är la goda. Ta är la goda, är la god. Tema öjse, öjse go. Se öjse go, se öjse go. Och jag går med elago. Ta. Elago, elago, elago. Ja, Anina, är det paket? Vad är det här för? Ska vi äta nu? Det är bara en massa Ja, kuvert. det är lite paket. Kom igen! Det är nya trenden, Henke. Du får räkningarna, våra räkningar. Grattis Henrik från farmor och farfar. Det är hyran. Det är bra bidrag. Ja. Ja. En gåta. Mm. Heter det
Nej, för det finns inga raka kurvor. Vet du vad det här är? Mamma, jag vet inte. Nästa kuvert. Var är det ifrån? Allihopa. Mamma och pappa. Nej, det måste vi inte. Pappa. Du måste spara till min dator nu. Pappa kommer. Oj, vad mycket. Ja, men du har en redan. Du har ju en likadan. Du får dela ut den. Det är en till Herman och en till. Ja, precis. Vi vill också ha. Jag fick inte plats att skriva in och De är lite rödfärgade. Jag sprängde någon sorts... Herman, ser du Henke öppna ditt paket? Kom med mitt paket. Blåfärgade. Jag köpte billiga tänder. Det var en kille som hade sprängt någon sorts låda där. Det var rödaste. De gjorde de där paketet i morse så jag aning vad som är så. Jo, du har varit som precis här. Nej, ja det är det. Herman, är du hungrig? Här. Du är hungrig. Åh, vilka fina teckningar. Oj! Herman gjorde en teckning. Herman får det. Ja, det är Vilka Herman. Kolla jättefina. hit! Herman. Vad jättefina teckningar. Vad du ser duktig, lilla gubben. Han gjorde Har du det. ritat alldeles själv? Nu ska det bli en tjejbild. Åh! Mamma inte behöver att jag kunna läsa sina tvättkorgar med den. Så kan han fråga. Snälla Bella. Nej, Jag vill inte slåss med datorn. Nej, inget datativt slösas nu. Inte hej till kusinerna. Gå och titta var de är någonstans. Kom August, säg hej till kusinerna. Vi måste få se vad kusinerna vill. Man hade måste precis. Nej, vad heter klassen? Man hade Hur mycket närmare åker de har haft 11 mil varje dag. Det känns rätt så. Det är fortfarande så många. Nu ser jag inte August. August, var är morfar? Hur låter draken då? August, var är morfar? Har du en drake? August, är det en farlig drake? Är det det? Nej, det är snäll drake. Snäll drake. En snäll katt. Nej, det är en drake. Hajar du det? Nu är det en snuggubbe snart. Nu är det som en snuggubbe snart. Nej. Jo. Ska vi köra på morfar? Kom, ska vi gå in nu? Ska vi det? Ska vi gå in? Nej. Jo. Jag ska ta ett... Ni kan vänta lite, jag ska ta ett kort också. Okej. Och jag. Det är Herman som bakar. Vad är det du bakar? Pepparkakor. Pepparkakor. Du också, vad är det för sort då? Och det är kul. Är det kul? Ja. Vad annars? Vad stoppar ni dem i ugnen eller? Här har jag stoppat in i ugnen. Har ni gjort några färdiga? Får jag smaka? Får jag smaka? Nej, du får sen. Alltså, varför får jag inte smaka? De här får Om du förstår. Nej, jag förstår. Kärnan. Jag förstår ingenting. Varför ska det låta sådär? För det är kul. För barnen ska tycka att det är roligt spel. Är det roligt då? Ja. Jättekul. Vad är det för tavla ovanför huvudet på det? En båt? Vem har gjort den där?
Morfar, det här går faktiskt på tid. Får du på tid? Ja. Men jag vet inte vem som gjort den. Ja. Det är bild på videon. Jag tänker nog inte stå där bara för att farsan sitter. Sötvattgubben. Pappa is the Du kan star. markera honom om du vill. Pappa is the star of the show. You Jag pratar know. med Lea, det var helt... Helst hade hon ju velat att, Ja, men jag ska att inte det vara hade blivit en stressade och så att man, så, man är inte dryg. Yngre Det är tomte. jobbigt. Så, Jag har inte på tomten. Varför det? Alex, akta den. Ja. Ska vi sjunga då? Ja må han leva, ja må han leva, ja må han leva ut i 100 år. Ja visst ska han leva, ja visst ska han leva, ja visst ska han leva ut i 100 år. Ett fyrfaldigt leve för Heinor, han lever. Hurra, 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 hurra! Pappa 44. Nu tar vi på estniska. Eta elagu, ta elagu, ta elagu, ta elagu. Ja teine kord ta elagu, ta elagu, ta elagu. Ja kolmas kord ta elagu, ta elagu, ta elagu. Ja 1000 kord ta elagu. Ta elagu, ta elagu. Ja tema öitse, öitse ku, se öitse ku, se öitse ku. Klarar sig eller? Inga klarar sig. Kolmekordne elagu. Elagu, elagu, elagu. Och så får vi lite tagallo. Maligayang bati, maligayang bati, maligayang bati sa'yo, maligayang bati. Vad fint, jag vill höra allting. Hurra för kören! Grattis Ah, pappa! tack. Ska vi se. Merry Christmas. Det är från... Mycket bra. Har ni DVD-spelare? Vi har i datorn och så har vi ska köpa en hit men det är billigt. Men den här TVn, det är glapp i den med... ja, man får stoppa in och ut USB-porten så, men det är inget reparera. Men den fungerar, det går att titta på. Så, men vi ska köpa nu, det går bra hyfsad DVD-spelare för 1000 spänn. Vad är det här då? Men hur som helst i framtiden är det bara DVD som gäller och då kommer man bara ha DVD. Det blir mindre. Det är samma i sådana här videoaffärer, då hyrs knappt några videofilmer utan... Nej, jag ska njuta. Mycket bra. Mycket bra. Vet du, sen har jag... Vet du vad jag köpte igår? Pappa är ju fascinerad av militärhistoriska... Igår köpte jag andra... Det är inte bland det viktiga, mamma. Vänta. Andra världskriget. Världen om historia, eller vad säger jag? Världshistoria, den är bra. Var det inplastad dag? Japp. Vad är det för något? Det är världshistorien genom tiderna. Mhm. Emilie, du köpte ju någon liknande en gång som vi hade ett tag sedan. Fick ni den igen? Va? Det var en världshistoria i alla fall. Så tänker ni längst ner. Längst ner på ena sidan. Smila lite. Mhm. Har du stängt av eller? Ja, Ska vi sjunga? Nu då. Ja må han leva, ja må han leva, ja må han leva ut i 100 år. Ja visst ska han leva, ja visst ska han leva, ja visst ska han leva ut i 100 år. Ett fyrfaldigt leve för Christian, han lever. Hurra, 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 hurra. Nu tar vi på estniska. Ta elagu, ta elagu, ta elagu, ta elagu. Ja teine kord ta elagu, ta elagu, ta elagu. Ja kolmas kord ta elagu, ta elagu, ta elagu. Ja 1000 korta elagu, ta elagu, ta elagu. Ja
Ja tema öinse go, se go. Ja 3 elagu. Ta. Elagu. Grattis Christian! Får vi se nu vad du har fått? Vem har fått det? Alex! Vad gör Herman? Alexander och Henrik. Det är samma sak. Det är samma grabbar. Det är samma grabbar. Samma Alex. Susan! Och nej, det är inte... Hej, Potter! Det är det nyaste på det nyaste. Jag får främmande böger, en 4 mamma. Nej, den kan inte du se heller. Hej, Potter, en flagg. Det här är sista. Playstation. Vi hoppas att de får bli där. Pappa, det är ett superstort paket. Ja. Det är så här ofta en massa barn. Dels som en flyg. Mormor och morfar, ja. Det måste ha sagt. Verkligen. Harry Potter, han vet inte tror jag. Är det ett spel alltså? Det är fint. Vi har 1, 2, 3. 3 var det. Får vi se vad som är i paketet. Ja, vi har inte... Den flög runt. Jag vet vad. Då säger du inget. Säger du ingenting? Det är med den stora här. Ja, spela. Ja. Vad är det? Ah, det är robot. Du kan ta hit din... Den där får man säga spela 100. Det är som... Nästan som den jobbar där. Mycket papper. Där är batterier. Det är som den här. Ett par 100 funktioner där också. Håll upp den där. Visa upp den. Oj. Helga, ta ett kort. Gör det så. Jag tar istället ett kort när den där biter, Christian. Odlespelet. Det kan bitas och springa lite. Ja, kolla hit då. Titta nu på mormor. Titta på mormor. Så ja. Om du sätter det där, Lia. Du ska med. Han är ju också. Ni menar jag älskar er. Vill du inte sitta, Lia? Ja, det gör inte. Det kan ju vara att folk väntar och det väntar vi också. Okej. Det är bra med moderna grejer. Det går ut till det. Nu kan... Vi tar en lång sen. Du, sånt. Nej, sluta nu. Sluta nu. Det är inget kul längre. Jo. Det stänger av den varje gång det är klart. Annars tar batterierna slut. Nu är den på. Det ryser någon grön där också. Jag vill se det. Kan den gå då? Kan den gå? Det är olika saker man får kolla hur den går till. Det finns några tjänster. Vi har tjänster så Jag kör den går. Det går inte. jag sätter på knappen. Det kan inte vara stängd knappen. Va? Tryck på knappen igen. Ja. Gå nu. Jaha, okej. Kommer du ihåg det, Christian? Man ska stänga knappen under till den.
Akta ljusen bakom. Det är så levande. Det är ganska, man kan göra ganska mycket med det här. Det är därför det här. Okej. Du har jakthumör eller lekfullt eller försiktigt humör. Jakthumör. Tryck på shift och huvudet nedhus. Visa. Shift-knappen är till. Shift och huvudet till höger. Shift upp till höger. Jättebra. Den kommer vi se upp. Så ber mamma och pappa läsa där. Han lever ut i 100 år. Ja visst ska han leva, ja visst ska han leva. Ja visst ska han leva ut i 100 år. Vänta ta. I grovköket. Ja Må han leva, ja må han leva ut i 100 år. Ja visst ska han leva, ja visst ska han leva. Ja visst ska han leva ut i 100 år. Ja må han leva, ja må han leva. Ja må han leva ut i 100 år. Ja visst ska han leva, ja visst ska han leva. Ja visst ska han leva ut i 100 år. Ja. Ett fyrfaldigt lever för Christian, han lever. Hurra, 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 hurra! Det blåser då. Go! Oj, nu får du göra. Blir det en stjärna? Ska vi ta rösten då? Ja, ta rösten då. Det ska vi se. Där kan vi ta den. Jag kan åka lite. Ja, men lägg ner på plåten. Och så kan du göra en älg. Går det inte bara? Så. Ja. Ja. Jättebra. Ja, vad fint. Morfar, jag har en hjälp. Har du gjort en älg? Ja. Ta bort det som är runt omkring. Så. Nu kan du ta ut älgen. Här. Så här ser älgen ut. Ja. Så ser de ut. Och så jag har gjort en älg. Har du gjort en älg? Och så en till häst. Så kan det vara. Ja. Är det häst? Mm. Det är lite hårdare. Tryck lite hårdare. Är det där en häst? Det här är en häst, ja. Ja, En dalahäst ser det ut som. det är ju. Ta bort det som är lite runt omkring. Så kan man ta bort. Här är hästen. Så. Oj, det är lite sönder. Lägg hästen på plåten. Snyggt. Det går det lite sönder. Det gör inget. Det läggs på läx. Förlåt det här man. Hamnpriset. Reklamen sen.
där eller? Det är en chans. Den ligger precis i backen. Bara ta på sig kinderna som har 2 meter till varandra. Att det är i björnsystemet då så... Ja, hej nu har jag käkat mycket så det är inte något. August, vill du ha röd eller gul eller grön? Ja, nej men August har annat färg. Nu får du August vill Det står på den gamla. Hur många fick du då? Totalt. Den kommer snart. Senbuddhist. Det är jättegott, August. Man ska på va? Du har hämtat tidningen. Jag tror jag har på tidningen. Lia. Jag sa det inte. Herman gubben, kom! Kom Herman. Nu kommer den. Oj. Herman, kom och titta. Herman, kom! Håll mamma där! Herman. Förlåt. Herman, kom här. Och jättebanga. Välkommen. Ja, det var det. Kolla, tomten är fattig. Han har hål i knä. Oj, tomten, har du ramlat på vägen? Har du ramlat eller? Att det håller i att det är. Skatterna visar över. Tomteskatt. Varför har du sådana där ögon? Va? Varför har du sådana där ögon? Tomtens ögon är så. Hål i ögonen! Vadå hål? Hål i ögonen! Därför att jag sov dåligt i natt. Man blir ju så här inga håliga på. Vad mycket paket du har med dig. Vad kom? Är det där dina ansikten? Ja, det är tomtens ansikte. Jag känner dig säker. Nej, det är fint själv. Nej, nu är det. Ja, men paket du har med er. Du har släppt 100 paket och jag. Vi får se vad det är. Snälla barnen. Sitt ner, August. Mamma, det är så många paket. Tack för det. Okej, innan jag börjar ska vi säga att tomten är bäst. Börja med det här. Det är natten hål. Hål i ditt sand. Vad tog det? Morfar och morfrun Christian och Nina här. Oj, vad jag paket. Tack så mycket. Tack så mycket. Titta, håll och ställ när du börjar ha dina paket. Du kan hålla det, Christian. Ha dem bakom där. Kom. Pappa, Lille. Jag? Ja. Jag ska inte nog Det var Lia. Ja. Tack tomten. det är han. Pappa, Det kommer. Ja, Lia och Petter. Lisa och Petter. Från en och hälsa. Men Vi samlar på samma ställe. Det ska man upp Nej, till. det heter jultomten. Men det här inne, han måste vara ganska snäll eftersom alla snackar om.
August har varit en stor pojke. August, gå fram till tomten. Hämta ett paket. Från mamma. Hämta paket, August. August, hämta ditt paket. Varsågod. Henke, kan du Ta bort dem, släck dem. Många glas mjölk. Åh, jag vet. Men jag har druckit mycket mjölk. Det måste ju Herman! Christian från mamma och pappa och Anine och Helma. Det är du. Oj, vad stora paket! Det här var... Håll på din hög då, Christian. Anine, du får också en kanon. Varsågod. Från mamma och pappa. Anine. Du får lägga dina grejer i ett ställe. En mamma från August och Charles. Måste vara Charles mamma då. Var det hon? Eller så kan det vara August mamma. Bra, tack så mycket. Det är din första älgstöt. Det var paket. Ja. Och det är också en lång paket. Oj, vilket långt paket. 7 stycken med skarp ammunition hemma. Vilken tomte. Oj, vilket paket. Morgan, Johan, Carl Johan och Judina. Var det dina paket, Herman? Här. Så vi tar den här. Nej, det får man hjälpa dig. Ja. Hitta ut det. August från mormor och morfar. August. Varsågod. Du kan lägga det här borta igen. Här kan du ha den. Och så stapplar du på efter. Och här är till den mitt. Var försiktig, Anina. Från vem? Tack så mycket. Och den där Herman, han måste varit Herman. Jag får bara samla dina paket här. Mamma från August och Charles. Nej, nej. Paket från mamma. Kan du visa vem LPCAH är? Pia, Petter, Christian, Anina här och Alexander. Så ser jag HLP. Det är annan ordning. Alexander, gå fram. Det är samma gäng fast annan ordning. Och... Herman. Till Mr. Donatberg. Det är till August Strömgren nu. Den ser ut från Jenny Strömgren. Det är från Australien. Oj, vad det paketet har kommit väldigt bra. Och pappa. Mamma och pappa. Vilken mamma och pappa? Det är Kanske någon Australien, men varför skrivs någon helt och vi kör en Christian här först, tror jag. Från farmor och farfar. Och det här måste ju vara till tomten. Va? Anine var det. Mamma och pappa. Att jag trodde Anines tomte tyckte jag. Till Alex och Henke från Marie. Hallå, lyssna på tomten nu. Till Alex och Henke från Maria, Daniel, William och Erika. Det är fel båda. Och ni tar tillsammans att man är 50. Det är alltså.
Till mamma från Augustin. Oj, det är stort paket. Yes! Det är till Tack så mycket. Tack så mycket. Hallå. Nu delar ni tillsammans alla så tomten här. Det är så många månader. Okej. August. August. Älskar jag mamma. Nej. Till Herman. Till Herman från fröknarna på skolan. Ja, på dagen. August! Christian. Titta på Ja. August. Från Alex och Henke. Pappa, akta mina paket. Varsågod. Vi tar en likadan variant och Henke. Alex, jag har en kram. Och Anine från Alex och Henke. Varsågod. Oj. Och Elia får en påse. Jag svarar faktiskt bara. Så, man får öka tempot Vi här. ökar tempot. Christian, morfar, varsågod. Etta, tvåa. Herman. Ja, det var tomten går på tvåan. Alla många är ju så mycket. 10 spänn extra per paket. Mormor och morfar från August. Vänlig. Charles från Helgaren. Oj! Charles. Paket också. Nej, Charles. Så, tomten säger man här man. Och den här lilla glada tjejen här. Varsågod. Från farmor. Det är från Nörgen om man tror. Herman, det är från Norge, ja. Ja. Till Herman från Anine. Oj. Vad säger man Herman? Tack tomten. Till Alex från August. Nej, vad sa du? Du sa det förra gången. Nu ska Christian. Alex ge dig en kram. Han fick av Från dig. August. Från här till Herman från August. Det verkar som Anine från August. Påse till mig. Herman, du är populär. Ja. Det är när man dricker mycket mjölk så får man ta den här. Så sitter det som en påse. Den är till Lia från Petter tror jag. Det står till Lia från Petter. Det är retur. Nej. Till tomten för den här gången. Men annars så ska det faktiskt stå säkert. Ganska lätt. Okej, August. God jul August och mamma och pappa. Och tomten förstås. Varsågod August. God jul mormor. Älskar August Laine. Tack så mycket. Man måste också vara snäll som får så mycket paket. Och så ökar jag Charles älskar August. Charles. Där är Charles. Här är till Charles. En Charles till. Varsågod. Oj. Tack. Morfar älskar August. Han är Charles. Morfar och Christian. Varsågod. Gå och hämta upp. Ja. Och så här är till nya Petter från Karin och Christian. Akkurat från Norge. Här har vi hej då där.
Jag kan ta en också. Han är nog på toaletten. Han sitter kvar på toaletten. Ja, det var lustigt för det där. August igen. Från morgon. Nu kommer det en helt god judaline från Ylva-Nils. Oh! Oj. Det var den konstigaste. Från Anine till jag. Tack Anine. Varsågod mamma. Grön Anine. Inte fel. Det står frö. Amen. Det var inte det jag gjorde. Tack Anine. Ja, till Herman från Ådermorta. Anine från Ådermorta. Det måste vara mormor eller något. Ja, det är mormor. Danne